Ja, hallå på er. Ja. Idag är det den 4 februari. Vad kan klockan vara? Ungefär 17. Upp vid Ungdomshallet igen här. Kör upp mixvagnen efter mixning och det. Ska greja lite här. Skjuta till lite foder med giganten och rensa upp plansilon när den spydde över en del. Mixervagnen då. Ja, nej, som ni ser så har det ju snöat en del. Idag har det inte snöat någonting, men igår kom det ju. På morgonen och det snöade väl på natten där också tror jag. Det är ju inte kallt och det är ju inte varmt heller. I morse så visade ju bilen -7 när jag körde hit. Och jag tyckte inte det var så himla kallt. Jag upplevde det inte som att det var -7. Hade jag inte sett temperaturen så hade jag ju inte trott att det var så mycket. Eller så kallt, så att säga. Nu ligger det väl runt nollan. Visst, jag känner ju i fingrarna här, när man inte har handskarna på sig just nu, att det är lite kallt. Sen kan det bero på att jag tvättade mig alldeles nyss också. Jag fick hjälpa till med en lamning där, så att jag blev lite kladdig. Så att det är väl lite det också, att man är lite fuktig kanske. Ja. Nej, som sagt, jag tänkte skjuta in till lite foder med giganten. Eller först och främst så ska jag rensa upp vid plansidan där. På plattan, för den spydde över lite mixvagnen när jag mixade. Han har till det så gör jag det. Så ska vi använda giganten som står där då ju. Här behöver jag sopa lite, ser jag. Jag har ju en av de boxarna och mockar ur där sen också. Nej, som ni ser här, de äter ju sen på morgonen, så når de ju inte hela vägen. Ni som har djur vet ju att de slår och bökar ut fodret. Ni ser till och med, när de får foder i foderhäckarna får här, så hamnar det ju foder utanför, för de drar ju utåt. Ja, men jag tänkte att jag ska skjuta en till med giganten. Ska vi se hur det går. Ifall den startar när det har varit så här kallt. Ja, det var ju inga problem där. Giganten har jag ju en video på. Där visar hur den fungerar lite grann. Ligger som ett kort här uppe. Men ska vi se om vi tänder displayen där. Så jag sätter en actionkamera på skallen, så får ni hänga med. Det är nog lite kallt och ryker ju en hel del här, tycker jag. Det är svårt att se på kameran. Han ryker en hel del här. Men jag sätter kameran på skallen hörni.
då är det fixat. Kan jag gå runt och kolla på fordonet. Fåren börjar ju skrika så fort jag startar giganten. Det gör de alltid. Men nu har jag skjutit in te här. Inte jättetjockt. Men det är så att de hatar som har bytt i. Eller de når i alla fall. De hade tillräckligt här innan också, men det var ju det att de inte nådde ordentligt. Och så hade jag ju lite spill ändå så jag behövde bli av med. Då lägger man det så. Såna här de får man gå och plocka bort i fodret här. För annars så fryser de där under natten. Och så kan det bli ett helvete att få bort dem sen. Dessutom så fryser ju fodret fast i dem. Och då kan de ju inte äta det. Nej, så den översta avdelningen där är det ju bara stuta just nu. Här har vi ju ett helt gäng med dräktiga kvigar här i andra avdelningen. Och sen är det lite blandat stutar och kvigar. Här ser ni, här går ju utgästningen här. Det kanske jag har pratat om förut. Att den här bredvid foderbordet, den startar ju uppe vid personalrummen där. I östra kanten. Medan den andra startar i västra kanten. Här på andra sidan, så den är väl i den här avdelningen så skulle jag tro. Ja. Han är på väg in där. Och den bil som var igång och tuta här borta. Var väl antagligen rådjur ute på vägen. Jag har ju 3-4 rådjur här inne. Som står och käkar i hoppmassakorven om dagen. Och de kan stå här mitt på dagen om man kommer. Så de är inte bara här vid kväll och sånt. Ni vet att de väl fått smak för att då blir man inte av med dem. Jag har dem här varje år. Alltid ett par. Jag vet inte för jag kan se härifrån nu. Nej. Jo, de stod där 3 stycken. Ja. Nej, jag ska ju bege mig hemåt igen. Ringer man. Ska ja, jag har en kviga här. En tom kviga. Som inte blir dräktig. Så hon ska ju iväg, så att säga. Hopp. Nej, jag ska ju hemåt som sagt. Och hjälpa till lite i lagom. Vi har ju haft en kalvning om dagen nu ungefär. Och det är väl fjärde kvigan som kalvar nu på. Och de är alltid lite jobbiga att mjölka in. Ni som har mjölkkor vet vad jag pratar om. Visst, kor kan också vara jobbiga. Men ofta så går de lättare. Gör de ju. Däremot så tycker jag det är mycket lättare och ifall det är en kviga som har blivit sjuk och man ska spruta. Att sticka dem. Det är mycket lättare, för de vet inte vad det är frågan om. Ni vet vissa gamla kor som vi har där som jag har sprutat för. Du vet så fort jag visar mig med en spruta i näven så börjar de ju studsa och skrika och ska inte alls vara med. Och så är det ju med kor. De minns ju. Håll killen. Upp. Så är det ju. Hepp. Men ni får ju som vanligt prenumerera om ni inte redan gör det. Och vi närmar oss ju 400 prenumeranter på den här kanalen. Det är jätteskoj. Vi är uppe på 392 för ett par dagar sedan, men nu tyckte jag det hade sjunkit till 389 eller någonting. Så att jag har ju gått över 100 000
visningar på kanalen totalt som jag började. Och det gör rätt så många. Det är det ju. Och så får ni klicka på den där ringklockan där så ni får notifikationer då ju. Och det. Och ge tumme upp om ni gillar videon och det. Gör det på en annan video. Nu får ni kolla på dem också. Och så får ni ju gärna dela kanalen på sociala medier så att det sprids. Och är det någonting ni undrar så, skicka iväg en kommentar. Jag försöker svara så fort som möjligt, vet ni. Så hörs vi snacka om. Hej! Mm.